God morgon och välkomna hem till mig. Idag får jag besöka en kvinna som heter Ann-Marie och vi ska laga mat tillsammans. Det enda jag vet om dagen är att vi inte ska göra en varmrätt, så vi får se vad det blir för något. Jag heter Ann-Marie Wallgren, bor på Lidingö, är jurist och flygsteward och en passionerad dessertälskare. Och jag har dessertböcker i travar nedanför sängen så att jag får inspiration. Och jag tittar på de där bilderna det sista jag gör innan jag somnar. Hej Tommy, vad roligt att se dig. Detsamma, välkommen. Jättetrevligt i din härliga trädgård. Ja. Och fint väder. Ja, verkligen. Och jag har förberett kaffe och lite kakor. Det var mysigt, ja. Det ser jag fram emot. Hur kommer det sig att du är här då? Därför att ja, jag vill laga mer mat och jag vill bjuda dig på någonting också. Ah. Jag vill surprisa dig med någonting. Jag förstår. Mitt matintresse kommer sedan generationer tillbaka. Min mormor, min mamma har lagat fantastiskt mycket husmanskost. Lagar du mycket mat? Mm, det gör jag. Jag lagar ganska mycket, men inte så mycket varm mat. Jag är en dessertmänniska. Okay. En perfekt dessert ska ha både form, färg, konsistens. Den ska ha lite av kallt, lite av varmt, kanske lite traditionell. Efter att ha hört alla dina historier kring hur mycket du gillar desserter så kan jag inte tro att det blir något annat än dessert. Nej. Rätt. Helt rätt. Helt rätt. Och det kommer att bli en surprise. Det kommer en surprise som heter röd dessert. Röd dessert? För den kommer vara röd nästan helt. Och den kommer att vara något som vi bara älskar på sommaren. Jordgubbar. Vad spännande. Ja. Finns det ingen anledning att vänta? Nej. Vi sätter igång. Det gör vi absolut. Okej, Ann-Marie. Tomater. Tomater är väl lite ovanligt ihop med jordgubbar, va? Ja, och vad är det här? Ketchup. Det är ketchup och det ska vara lite fart på den där. Det är en chili ketchup. Jordgubbar och tomat känns ju inte som en supervanlig grej i svenska köket. Framförallt inte till dessert. Men jag tror att det garanterat blir en snackis vid middagsbordet. Det här har jag aldrig gjort förut. Nej, det är lite speciellt. Det är det genom att det är en kombination av rött och det är en kombination av tomat och jordgubbar. Min första tanke idag var hur Ann-Marie skulle få ihop rätten. Det är väldigt, väldigt svårt att använda tomat i en dessert, även fast man kanske tror att det kan funka. Men det här då? Kaffebönor? Kaffebönor. Det ska bli doften i det hela. Det ska bli en övergång, tänkte jag, från den här röda desserten så att man blir lite sugen på och lite här kaffe och konjak kanske efteråt eller kaffe och någonting annat som en kaka. Vi ska börja med att med de här faktiskt som är lite spännande. Det är frystorkade jordgubbar. Mm. Frystorkat är egentligen en konserveringsmetod där man frystorkar ut vätskan ur grönsaken eller frukten. Snyggt hackat. Det är som du inte har gjort annars. Ja, vad bra. Det är lagom mycket. Ja, det är helt perfekt. Kan inte bli bättre. Nej. Vad ska vi göra nu? Nu ska vi faktiskt skiva jordgubbarna. Mm. Och så ska vi hetta upp dem inte för lång tid. Så att det blir på något sätt blött eller så. Utan vända dem lite lätt i fettet. Och sen häller vi på chilisås. Man kan köpa nästan vilken som helst ute i affärerna som heter chili ketchup eller chilisås. Bara att den har lite styrka i sig. Jordgubbarna är lite varma. Ja. Chili ketchupen i. Vad ska vi göra nu? Nu ska vi flambera. Okay. Och det tänkte jag låta herrar göra. Eldfängd herre. Aha. När man flamberar är det viktigt att tänka på att spriten har en möjlighet att bli varm. Så att den tar eld. Så att den börjar förångas. Har man mycket blöta ingredienser, till exempel som idag så hade vi chilisåsen. Och därigenom blir det svårt för spriten att antända. Så kan man värma upp den lite innan. Och sen det här med köksfläkten, det brukar jag tänka på hemma. Inte nära köksfläkten, nej, för det är farliga saker. Verkligen inte. Och så ska man se till att man har lite takhöjd också. Exakt. Sådär. Bra, det där blev riktigt fint. Och jag gillar färgen alltså. Jag blir glad av den här färgen. Den brunnit färdigt. Bra. Ja, precis. Och nu får den stå och svalna av lite grann. Ja. Så den inte är brännhet, för vi ska sen sätta glass ovanpå de här frystorkade jordgubbarna. Just det. Kanske två skopor lagom i de här glasen. Till desserten så serverar jag malda, inte finmalda, men grovmalda kaffebönor och en vit chokladtryffel med lite mandel på. Jag är nöjd faktiskt. Jag är riktigt nöjd. Det var fina jordgubbar vi hade idag att arbeta med. Så där. Nu är det faktiskt så här att det här måste man bara få smaka på en gång. Ja. Mm. Varsågod. Jättegott. Och framförallt så tycker jag att det blir en härlig kombination med de krossade jordgubbarna i botten.
är de som gör att man får den här smakbryggan mellan tomaten och jordgubbarna. Det kändes så bra när Tommy gillade desserten, det kan jag säga. Det var en lättnadens suck jag drog. Men kanske skulle jag vilja ha lite av de här frystorkade jordgubbarna på toppen med. Mm. Och någonting som jag tror också skulle kunna vara det om man har i basilika redan i jordgubbarna också. Perfekt. Tack för tipsen. Det kan man, alltså jag tror inte det är något fel att göra. Nej. Dagen idag med Tommy har bara varit helt super. Jag har ingenting mer att säga, men helt super, så trevlig. Ja, det återstår bara en hel dessert till, nämligen kaffe med chokladtryffel. Vill ni prova Ann-Maries härliga röda dessert så finns receptet på mittkok.se. Trevlig helg allihopa. Mm.